Mandy? Yeah, my mate. Go! Come on, Fia! Trofia! Domarens grepp just nu. Två av världens absolut bästa dambrytare mot varandra. I remmar, i domarens grepp. Jan-Staff Olofsson, Palten Andersson på bord nummer två. Smack säger det så har Palten Andersson dunkat sig till nästa omgång. Kom igen Elin! Ja. Kom igen Elin! Är med nu! Maria. Kom igen Elin! Ja, nej!